Hej hörni och välkommen tillbaka till en ny video. Det håller i alla fall fortsatt i sig det här med videosarna. Och jag sa ju förut till er att det skulle bli en haul och det kommer det bli nu. Och jag har alltså så fina saker att visa. Alltså det är liksom ovanligt snygga grejer. Men det är liksom så många grejer som kommer gå att matcha ihop och göra jättesnygga outfits av. Det första dock som jag ska visa er är den här tröjan som jag har på mig. Som är superfin. Den kanske i och för sig inte går att matcha med massa grejer. Men fast jo, man kan inte bara ha något coolt över. Men i alla fall, den här kommer ifrån Monki. Och jag köpte den här på rea. Jag tror den kostade 120-130 kronor. Och den hade kostat typ 300. Så det var ju skitnice. Och det är den här färgglada, lite genomskinliga tröjan. Men inte så genomskinlig. Och jag tycker den är så cool. Och jag bara älskade färgerna. Och jag fick lite inspo av det här orangea till min ögonskugga idag. Så den här tycker jag super mycket om, men den var som sagt på rea så den kanske tyvärr inte finns kvar. Och på tal om rea så har jag fyndat tre asnice grejer på H&M's rea som jag ska visa er. Och Saras rea, just det, men gud. Det har ju verkligen varit säsongen för reor nu. Så trots att man är extra fattig i januari så får man ju passa på att handla på rean. Jag började ju med att prata om H&M, så vi tar H&M först. Och där köpte jag först den här gröna tröjan. Och jag har länge velat ha en sån här jättekort, egentligen onödig tröja. Men inte köpt någon. Och sen så såg jag den här på rea. Den var i en sån cool färg. Så jag köpte den. Och det var en sån här stickad polotröja. Som är superduper kort. Med lite puffiga armar. Och sen ser den ut så här. Och jag tycker bara att den är så himla snygg. Jag har både haft den med ett svart linne under. Som jag kan lägga in en bild här. Men i try-onen som ni ser så har jag en jättefin spets. Spetströja som jag kommer visa er sen. Vilket också blev skitsnyggt med den här tröjan. Kanske lite mer så här going out. Typ gå på bar outfit. Och den här kostade 80 kronor tror jag. Istället för, alltså jag vet inte vad den kostade innan. Kanske 150-200. Och jag vet att jag testade den tillsammans med de här skinnbyxorna. Och ni vet ju, alltså jag är ledsen att jag tjatar så mycket om det här. Men om man är ny och inte vet så har jag väldigt långa ben. Så att jag har väldigt problem att köpa byxor som är i liksom straight sizes. Alltså när det är medium large och så vidare och så vidare. Och ingen benlängd. Så jag brukar oftast inte köpa byxor om jag inte ser några reviews som säger usch, jag gillar inte de här byxorna för de var alldeles för långa. Då vet jag att det är någonting för mig. Så då vågade jag köpa hem de här skinnbyxorna. Och jag vill ha skinnbyxor så länge. Alltså det är typ en blandning mellan skinnbyxor och tight. Så de är typ sköna som tights men de ser lite ut som byxor. Höga i midjan. Och sen så är de lite bootcut och precis lagom långa för mig. De sitter som en smäck. Och det med det här outfiten som ni såg var skitsnyggt ihop. Och jag tog de här i en storlek 40. Och de här byxorna betalade jag 180 kronor för. Istället för, jag vet inte vad de kan ha kostat, 300 kanske. Så det var ett riktigt kapibb. Tror jag att det heter. Och det är alltså en sån krage. Ni vet som man hade när man var liten. En sån här liten polokrage som man hade under jackan typ. Och jag har haft siktet på en sån här länge. Och sen var den här på det för 60 kronor istället för 200 spänn. Så himla värt. Och den här brukar jag använda under mina jackor. Och den här är också så pass lång. Så att man kan typ ha den alltså som en väst liksom. Bara att den är öppen på sidorna. Går den här fina beige färgen med en hög krage och dragkedja. När man har kappor speciellt så är de ju ofta väldigt öppna här. Så man kanske fryser om halsen. Och då är det perfekt med en sån här. Speciellt när det går 60. Okej, sen har vi mitt sista reafynd som är ute och in. Det här är en tröja ifrån Zara på deras rea. Och jag betalade 79 kronor för den här istället för 200. Och den ser ut så här. Alltså den har ett jätteroligt material. Det är nästan lite som handduk. Typ en krämbit med typ lite beige krage som är ribbad. Och sen lite längre i armarna. Som jag tänkte kunde vara en liten nice tröja som man kan ha i skolan och så. Den kan vara liksom ganska stilig men den kan också vara ganska cool. Och 80 kronor för den som sagt. Och jag tog den här i en large så att den var lite större. För jag tror kanske den ska vara tight egentligen. Och sen mina kära vänner är dagens video sponsrad av MRKD. Alltså det är mitt favoritsamarbete på så länge. Jag har gjort så många videos tillsammans med dem. För de har så mycket snygga kläder och det tror jag redan att ni vet. Så jag tänkte att jag ska visa upp det för er så får ni se. Alla länkar till alla plaggen kommer såklart finnas här nere. Och med koden NOGRE20 så får ni 20% rabatt på hela sortimentet. Och det gäller i 6 dagar från att jag har publicerat den här videon. Okej, men vi kanske kan börja med den här lilla spetskorsett-toppen. Som jag redan har pratat om. Som jag tycker är så himla fin. Och den är liksom inte så risky, vilket gör att den är mycket mer användbar. Den är som en stretchy spetstopp. Det enda som är liksom, så det är inget korsett med den egentligen. Men det enda är att den har liksom alla, man knäpper den här fram. Så därför ger den liksom lite korsett vibes. Så där nu har jag knäppt den lite grann. Alltså det ser ju lite genomskinlig ut här. Men när man har på sig den så är den inte genomskinlig utan och inte här på mitten. Och så ser den bara liksom
genomskinlig spets i riggen med en kavaj över, var typ det som jag mest tänkte att jag skulle ha den. Eller var som den är, superfin, som ett litet guld linne. Och jag tog den här i storlek medium. Innan jag gjorde min beställning på NAKD så surfade jag runt lite på andra NAKD house på YouTube. Och då såg jag en tjej som sa att hon hade långa ben och att hon köpte de här kostymbyxorna och att hon var så glad för att de var tillräckligt långa för henne. Och det är de här gråa kostymbyxorna som är svincoola. De är liksom en lite mer oversize modell. Jag tog de här i storlek 40. Och sen så har de sydda pressväck istället för liksom bara vikta pressväck. Vilket är jättebra om man varken har ett strykjärn som jag har. Eller liksom, jag hänger inte upp mina byxor så att jag kan liksom inte hänga dem rätt i pressväcken. Så då kan de lätt försvinna. Så att de är sydda gör att de syns hela tiden och man kan liksom inte förstöra dem. Och sen har de också en söm längs baksidan, vilket är jättecoolt. Och så är de vida. Och sen så har de en liten slit här nere på baksidan. Vilket jag tycker är jättekult och det ser så lite coolt ut när man går. Och jag funderar på att nästa beställning kanske vi ställer hem dem i svart också. Jag tror de fanns i beige, det fanns i massa färger, men jag tyckte bara grått känns lite trendigt och coolt. Och sen verkar det som att jag verkligen gillar skinn på sista tiden. Jag beställde hem en skinnkavaj. Jag tycker det är så coolt och min kompis har en och då vill jag också ha en. Så då beställde jag hem den här skinnkavajen. Och jag tog den här i storlek 36 för att den var en oversize modell. Och så här ser den ut med liksom lite axelvaddar, knappar här, fickor här fram, två knappar här framme. Den här har jag legat ihop skrynklad nu lite ett tag, så att om jag hänger upp den så hänger den nog ut sig lite. Men den här är så cool och tänk den här med den här spetstoppen under, det blir supersnyggt. Jag tänkte också att den här skinnkavajen kunde vara snygg till den här lilla svarta kjolen. Jag skulle säga att den är lite kostymig och i materialet och det tycker jag jättemycket om. Och den är kort men ändå verkligen inte för kort. Och om jag inte missminner mig så är den här från Moa Mattssons kollektion och jag tog den i en storlek 40. Den är på gränsen till stor kanske skulle jag säga, men den funkar ändå väldigt bra. Och förutom att det är en liten fin svart kjol så har den ett litet band som gömmer sig här inne. Och det sitter inte fast utan det sitter bara som en liten hälla. Så man kan ta bort den bara, superenkelt. Om man vill ha det som en vanlig svart kjol. Men grejen med det här bandet då är att, som ni kommer se på tryingen, så har jag knutit upp den. Så man kan knyta upp den på höfterna. Och så knyter man den bara här bak. Och det är så himla fint om man liksom har en liten så crop top. Nu hade jag bara en liten bralett i, men jag orkar inte leta fram någonting annat på mig. Men för att jag ville visa de här små snörena. Men vilket gör den liksom som två kjolar i ett. Att det kan antingen vara liksom en sommardröm eller en lite mer kostymdröm. Sen lite smått och gott som jag beställde bara. Beställde jag ett par av de här trosorna för jag tyckte att de var så himla fina. Och jag gillar så här högmidjade. Så de ser ut så här, svarta. Och sen beställde jag också hem ett tvåpack av såna här klämmor. Och jag gillade de här väldigt mycket för att ett, att det var fin färg, fint mönster. Men också för att de var en bra size. Alltså i och för sig har jag väldigt tungt hår. Så jag kan typ sätta upp allt mitt hår med den här. Om jag sätter den lite högre upp. Vilket känns lite illa. Men det jag tänkte var liksom att om man vill sätta upp hälften av håret. Så är det jättebra med en sån här size på klämman. Så två sådana. Och det var också bra att det var två. För att just nu hittar jag inte den andra. Men då kan man alltid hitta en. Om man har två. Okej, jag har tre grejer kvar. Och en av de grejerna är den här drömmen som ligger i den här lådan. Men jag är lite besviken på de här. Bara för att jag får hem de här kläderna liksom av dem så behöver inte det betyda att jag måste säga att allting är bra liksom. För att de här skorna var typ det som jag var mest taggad på hela beställningen. Jag ville ha såna skor så länge och letade efter ett par som jag tyckte var fina. Och de passar typ inte. De passar typ inte för att de är så smala i vaden. Och jag skulle säga att jag har ett smala vader. Alltså nej, jag har inte pinsmala vader. Alltså jag är inte pinsmal. Men proportionellt till mig så är mina vader väldigt små skulle jag säga. Så därför borde de här verkligen passa. Alltså jag kan nästan ha komplex ibland av att jag tycker att mina vader ser lite små ut. Och ändå är de här för tajta. Och det gör mig otroligt besviken. Bara hur? Hur ska någon kunna på sig de här då som inte är en modell? Och har liksom pinnar till ben. Men jag får inte plats med några jeans här i. Och det var ju det jag ville ha dem till jeans. Så där blev jag lite besviken. Och så jag tog dem i 37. Vilket är min storlek. Och liksom själva skon passar. Utan det är här. Det är här det är tajt. Jättetråkigt. För ni ser ju hur coola de är. Med den här chunky sulan. Och sen så har de en liten drag i det här. Den hade också kanske varit lättare om den hade gått upp hela vägen. Men det är kanske också snyggare att den bara är här. Så det var ju lite tråkigt. Så tänk på det om ni köper dem här. Och sen har vi en magisk kappa. Och jag tog den här i storlek 36 för den var oversized. Alltså det är nästan, det hade kunnat ta en 34 liksom. För vanlig fall har jag nog 38 i tröjor liksom. Men ni kan ju se på tryonen. Så här ser den ut. Den har liksom
lite axelvaddar, typ lite coola långa axlar. Och sen så är den otroligt lång, som ni kommer att se på tröjan. Alltså den är nästan ner till mina fotknölar. På gränsen till att den är för lång. Så köp inte den här jackan om den är kortare än 1,70. Alltså för då går det tyvärr inte, för jag är 1,70. Men den är så lång att jag nästan måste hålla upp den när jag går i trappor liksom. Men det är det värt. Men den är typ ännu snyggare på Molly som jag bor med, som är 1,75. Men jag älskar den fortfarande av hela mitt hjärta och den är så nice. Och till exempel med den här bibben, den här är svinkom under den här. Och det sista jag har att visa för den här haulen är typ bland min favorit. Och det är den här blåa tröjan. Ni ser ju färgen. Alltså den är liksom en skrikblå på ett sånt fint sätt. Och jag tycker speciellt med blont hår. Alltså den kompletterar typ mitt hår så himla fint. Jag känner mig så fin i den här. Den här tog jag en storlek medium. Och sen annars ser den bara ut som en vanlig skjorta så. Och så är den typ lite glittrig i materialet skulle jag säga. Superduperfin i alla fall och jag älskar den här tröjan och den här var väldigt prisvärd vad jag kommer ihåg. Och det mina kära vänner var allting som jag hade att visa i den här haulen. Så med koden NOGER20 så får ni som sagt 20% rabatt på hela ert köp och länkarna till allting finns där nere. En sista lite rolig grej som jag skulle vilja berätta för er innan jag stänger av den här videon är att jag och Molly, som jag bor med alltså, vi har blivit med TikTok. Jag var lite anti-TikTok där ett tag, men sen så började jag kolla väldigt mycket och kände så här: ja men det kan väl vara kul att göra TikTok. Men jag är inte sån som liksom dansar och håller på och sånt, det är inte min grej. Men jag och Molly har skaffat en mat-TikTok där vi har lagt upp lite matvideos. Jag älskar att laga god mat och det gör Molly också. Och det har varit superkul och Broke Studenter heter vi där. Här kan ni se vår lilla profil. Där lägger vi i alla fall upp goda och speciellt så här billiga recept. Och många recept så här räknar vi ut hur billigt det blir till och med. Så där får ni jättegärna följa i alla fall. Jag lägger länken här nere vid skrivningen. Om ni vill se mig på ytterligare en plattform. Och förutom det så har jag ju såklart Instagram där ni kan följa mig också. Emnoga. Det var nog det. Gillar den här videon om ni vill ha fler hauls. Så ses vi i nästa video så får ni ha det så bra. Hejdå!